Hej. Det här blir antagligen min sista YouTube-video. Jag har blivit knäckt helt enkelt. Det blev för mycket. Väldigt mycket har det blivit. Riktigt tufft. Ja. Mycket som händer i världen. Väldigt tufft. Så jag kommer aldrig mer. Tyvärr kommer jag aldrig mer göra en YouTube-video. Så. Ni som trodde jag skulle sluta, ni får tänka. In your fucking dreams, man. Självklart kommer jag fortsätta med det jag gör. Det kommer en stor video snart. Jag ska bara lägga upp den. Det har jag inte tänkt på att göra. Allt från att jag äter bajs till elektriskt stöt, håller på att ramla ner från berg till ramlar på en sten baklänges när vi ska göra så här slow motion hopp. Ja, fullspäckad video. Helt fantastisk video. Kolla in den. Den kommer